det dags för mig att få en bronsplatta här snart. En vadå? Stora poeter och fotbollsstjärnor, de får sitt namn i brons på sin stamplats. Det där är din stamplats. Ja, det känner jag bestämt. Men skjut några mål och skriv några dikter så får du din skylt sen. Vad gör du ikväll? Vet inte. God morgon. Jag är ledsen att jag är sen. Jag var tvungen att fixa med husvagnen. Det var ett stödben som släppte. Kan du fimpa den där hyggligt? Var är hon? Vad menar du, vem då? Ja, var är hon? Kommer hon inte med morgonbussen? Va? Glöm det. Ja, nej. Plikten kallar. Vi ses. Johnny! Nu tar vi det här från början. Hon ringde igår kväll. Försökte säkert ringa dig innan. Är hon på väg hit? Idag. Hon hann säkert inte. Du vet, hon ringde på mobilen sent som fan. Men vadå, vad? Är hälsovårdsmyndigheten på gång eller vad snackar du? Min mamma. Talvis mamma. Hälsa. Ja. Hon har lite grått hår, kort hår. Jag menar saftiga detaljer. Skandaler i familjen. Det är ju skvaller. Just precis. Radiojournalistikens bröstmjölk. Varför är hon och Talvi luven på varandra? Ja, det är ingen luv. De bråkar lite bara. Bor hon långt härifrån? Ja. Så det är inte så ofta de hinner träffas. Det är väl renarna också. Va? Och Talvi halvsame. Pappan var svensk. Jag tror aldrig att jag har träffat någon same förut. Om man inte räknar Pudas förstås. Pudas? Ja, i lådan. Jaha. Fast han var inte same. Vad ska du göra idag? Inget särskilt, tror jag. Du? Ja, det är väl en del att göra i affären. Det är nog dags att inventera, tror jag. Ja, det tror jag. Och? Johannes? Ja, har han hört av sig? Han kommer väl efter frukost, tror jag, med bilen. Grattis på bröllopsdagen. Middagen blir något alldeles extra i år. Som vanligt. Och jag älskar dig som vanligt.
Förlåt att jag är sen. Det gör ingenting. Ja, visst ja. Det är bröllopsdag. Ja, det betyder att det är inventeringsdags för dig det. Nej. Grattis. Tack. Oho, jaha, det var en stilig sak. Tack så mycket. Tack. Nu måste ju knäppa på. Knäppa på? Mm, så här. Säg någonting. Säg någonting, vadå? Hur då? Något fint. Något fint? Rådjurskonsumé. Rådjurskonsumé, jaha. Ja, det var ju fiffigt. Tack ska du ha. Ja, det är väl... Ja, du kan börja med fiskkonserverna. Jag ser det. Hur har du det i år då? Ja, du vet, som vanligt körigt. Nej, jag tänkte att du kunde titta lite på bilen. Den går lite knackigt. Starta motorn. Öppna hjulen. Du vet att jag menar det varje år. Har du lust att äta middag med mig ikväll? Nej tack, jag kan inte. Men jag vet att du menar det varje år. Hej! Min älskling. Hej. Välkommen. Lilla gumma. Det var så länge sedan. Ja, verkligen. Var har du Camilla då? Ja, hon är ute och lekar. Vill ni ha någonting? Ingenting, tack. Jag ska gå på en gång. Nej, men kan ni inte sätta er en stund? Åh, gud vad jag har stressat. Och bussen var försenad. Som grädde på moset. Stackarn. Jag inte hade ringa den här gången heller. Nej, och inte vattna blommorna. Och soppåsen står där den står. Det gör ingenting. Jag hade inte ringde. Det hade i och för sig varit praktiskt. Jag hade kunnat förbereda lite och så. Men... Det är ju mycket roligare att improvisera. Ja, det är det. Vi ska i alla fall ha middag. Jag ska föra upp dina väskor. Jag kan ta. Ska vi inte ta kaffet hemma hos mig? Vad bra idé. Och så kan vi pyssla om Talvi lite. Ja, hon ser lite trött ut. Tycker du? Ja. Åh, vad tur att hon har dig. Ja, nu vill jag att vi kommer över och dricker kaffe i husvagnen. Så jag tackar ja. Ja, men jag har ju kafé att se efter. Jag har faktiskt kunder. Två gäster, ja. Och de är färdiga nu, eller hur? Ja. Kan vi stänga en stund då? Oj, nu var det roligt att se dig igen. Ja. Men så... Högst upp på högen sitter en norsk räka. Och så när fiskarna kommer då så säger den norska räkan: jag är en hummer! Fattar ni? Jag är en hummer! Jag är en hummer! Ja! En hummer! Jag vill också ha kaffe! Nej, det är för vuxna, det vet du.
Men jag vill. Du får smaka lite av mormor. Så. Mm, kaffe är det godaste. Ja, men det var väl inte så farligt. Tänk, jag vet inte vad det är, men du är så lik Talvis pappa. Jaså? Varför har du rakat bort den där trevliga mustaschen du hade? Talvi, den påminner om hennes pappa, sa hon. Där ser du! Ja, det är lika roligt varje gång mormor kommer att hälsa på. Det är liksom lite fest i luften innan. Som före jul ungefär. Camilla och jag brukar räkna dagarna innan. Hur kan ni göra det? Eftersom mormor alltid kommer utan att någon vet om det på förväg. Nej, jag menar... Nej, jag vet precis vad du menar. Du menar att ni räknar dagarna innan hon åker igen. Mm? Dags att byta mäsk, kanske? Mm, bullar. Åh, gud, så bra. Att inte alla människor bor så här. Bo, det är nu att ta i. Snarare att vegetera. Dumma lilla, du har alltid varit så präktig. Hur har ni det egentligen, ni två? Ni träffas väl? Ja. Vi har haft lite svårt att lita på karar. Ja, sånt som hennes pappa var. Nej, jäklar. Ett ögonblick, jag måste bara palla upp den här. Oj! Johnny vill ta med oss på en utflykt. Han vill visa något för oss. Jag undrar vad det kan vara. Ja, åk ner. Jag hinner inte. Traditionella dräkter, schaman. Har du träffat någon schaman? Mm, jag vet inte. Vadå vet inte? Ja, träffat och träffat. Det var en gubbe en gång som de sa var en sån här nöjd. Var? När då? Jag kommer inte riktigt ihåg vad han hette, men han hade korvkiosken i Storången. Maxigrillen. Och de botar sjukdomar. Har du någon tjej? Näpp. Hur är det de gör? De har någon slags trumma, va? Mm, jag tror det. Men skulle du inte vilja, men saknar du inte en? En trumma? Ja, jag måste tillbaka och inventera. Korvkiosk, sa du? Mm, i Storånger. Maxigrillen. Tänker du intervjua honom? Jag vet faktiskt inte. Kanske. Hej. Jag tänkte fråga om du vill komma till middag hos oss ikväll. Jag är ledsen, men Gun och Oskar har bröllopsmiddag. Alltså. Just. Vänta! Vet du vad det är för skillnad på en ost? På en ost? Ja, det är ju hål i osten. Men det är inte ost i hålen. Okej, då kan det komma. Kom då, Elsa. Titta här. Sovrummet. Kök. Badrummet. Öppen spis här. Camillas rum. Åh, så fint! Här. Gästrummet. När mormor kommer hälsa på. Här. Utsikt från vardagsrummet. Panoramafönster. Oj, oj, oj. Vad tror du? Har man en chans? Talvi. Hon skulle också kunna bo här. Rent teoretiskt alltså. Johnny. Du vet att det måste du ta med Talvi. Pappa, när vi har flyttat...
Kan jag få egen tv då? Visst. Då ska jag ha en 28-tummare. Man har väl rätt att drömma lite. Har man inte? Ja, det har man. Drömmarna är själens semester. Camilla, kom nu. Aj, aj, aj. Det där är till ikväll. Jag kan knappt bärga mig. Det är mycket familjehögtider nu. Nu bjöd Talvi in mig till deras familjemiddag också. Asså? Ja, men jag sa naturligtvis nej. Eran bröllopsmiddag går naturligtvis först. Oskar, ska han vara med? Det är inte tal om. Ja, men Alexander bor ju här. Ja, men det gjorde väl Johnny också, han var aldrig med. Ja, men snälla du, Alexander är ju nästan som en familjemedlem nu. Vänta nu. Familjemedlem, stäng av den där. Jag vet att vi alltid har firat den här högtidsdagen för oss själva, men jag tycker att ja, någon gång borde det vara den första. Ja. Jaha. Jag håller mig undan. Nej, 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 nej. Ja, det är kanske bäst förresten. Tack ska du ha. Ja, du vet, Gun kan vara lite besvärlig, men... Det är därför du älskar henne. Gun, kan du komma hit med en gång? Ta med dig bilen. Bra. Ja. Det är en lugn dag i bakvattnet idag. Lugn och stilla som alla dagar i bakvattnet. Vad händer egentligen med det mänskliga sinnet om det aldrig utsätts för stress? Dör det av understimulans eller blomstrar det? Jag tror vi måste försöka hitta tillbaks till vårt lugna inre. Ja, den samiska kulturen har mycket att lära oss. Stressade nutidsmänniskor. Radio Nordpol är tillbaka om en timme. Var med oss då. Ert inre lugn bland radiovågor. Du, finns det mycket samer i bakvattnet? Samer? Ja. Fan, vet du, jag har aldrig riktigt tänkt på det där förut, men det är ju verkligen något unikt ni har här uppe. Va? Ja. En stor fråga för Sverige. Bortglömd fråga. Jag kommer att tänka på det när jag hörde att Talvis mamma var här. Det är väl en bra anledning att dra igång någonting. Vadå för något? En samisk intervjuserie. Bra idé, va? Oh. Hej, hej. Jag ser på mig till exempel. Jag vet mer om Nordamerikas indianer än om samerna. Det är patetiskt. Något måste göras. Vet att det finns folk som tror att de gör en god gärning. Att de har kommit på något nytt. Att de tänker annorlunda än andra. Stockholmare som tror att de vet bättre. Ja, jag tänker börja med Tarvis mamma i alla fall. Gör du det? Du, jo du. Sist du... prata med Oskar och Gun. Vad som vanligt då? Ja, hur då? Ja, bråk eller sådär. Ja, du har hört om det redan. Ja, nej, jag får inte äta middag hemma ikväll. Där ska de sitta och kuttra. Alltså, på så sätt. Men, det är rätt häftigt ändå. Eller hur? Efter 30 år. Jo, jo, jo. Känslolivet grånar inte i takt med håret, kan jag ju säga. Kul. Vi ses. Nej.
Ah, stig på, stig på. Här kokas det. Luktar gott. Ja. Ja, man får väl gratulera på bröllopsdagen. Tackar, tackar. Sätt dig. Ja, det var ju snällt av Gun att ta sig an bilen i alla fall. Nej, jag menar, hon brukar ju inte ha tid nu när ni har bröllopsdag. Nej, hon är ju snäll ibland. Ja, ni kanske firar någon annan kväll istället. Nej, jag menar, eftersom hon tackar ja till middag hos mig ikväll. Vad menar du? Ja, jag tyckte också det verkade lite konstigt. Nej, jag ville bara att du skulle veta. Vi ses. Han kommer dit senare då? Ja, han jobbar ikväll. Nej, jag tycker han gör så goda korvar bara. Du, vet du om han har någon trumma? Ja, trumma. Med tecken på. Nej. Ja, tack. Tack då. Hej. Jag skulle bara ringa och kolla en grej. Det är nästan helt färdigt här. Du kan gå hem nu, jag tar över inventeringen. Va? Du kan gå hem, jag tar över. Bra. Är du redan färdig med middagen? Japp, alldeles färdig. Hej, får man ändra sig om middagen ikväll? Trodde inte att du kunde. Man är väl inte sämre än att man kan ändra sina planer? Mamma, så här ska det se ut när vi har flyttat. Fint, gumman. Visst har du din mamma här nu? Tror du att jag ska kunna få låna henne till radiostationen en stund? Vad ska hon göra där? Ja, det vore trevligt att träffa henne och så skulle du kunna få lite avlastning. Du är snäll. Mamma! Ja? Ego, vad är det du sysslar med? Kokande vatten är det enda som hjälper. Ja, det är inte riktigt rent här inte. Mamma, det här är Alexander. Hej. Han skulle vilja visa dig radiostationen. Visa vad då? Radiostationen. Varför det? Ja, varför inte? Ragnar har massa fin utrustning där. Ja, så spännande då. Och så kanske vi skulle kunna få till en liten intervju. Med mig? Japp. Vad är en etnisk grupp? Vilken tillhör du och vilken tillhör din granne? Det här är högaktuella frågor i dagens Europa. Men vem tänker på att de är lika aktuella i Sverige? Att det här bland krusper, kräftor och karensdagar finns en spillra av vår alldeles egna urbefolkning, samerna. Med oss i studion idag har vi Elsa Skalgi och tillsammans så ska vi försöka räta ut några av de frågetecken som omger samerna och deras alldeles egna sätt att leva. Hej, hej!
Ja, det är ju någonting man reflekterar över direkt när man träffar dig, Elsa. Vår värld förändras ju hela tiden. Och det går fortare och fortare för varje timme. Hur känns det då att tillhöra en så uråldrig kultur som den samiska? Ställer man sig liksom vid sidan om och iakttar? Iakttar vadå? Ja, känner du dig delaktig i samhället som det ser ut idag? Jo. Och det här med miljöförstöringen, hur ser du på det? Om vi fortsätter som vi gör idag så kommer ju snart våra fjällmarker att vara alldeles nedtrampade av skränande turister. Ja, men var och en måste ju handla efter eget samvete. Du menar en slags individualism under eget ansvar? Och det här med renskötseln, hur ser du på det? Ja, för det är väl en del stridigheter kring det där. Jaså? Ja, händer det inte att folk kör över renar på vägarna bara så där utan vidare? Jag kör inte bil. Nej. Men stridigheter med svenskarna är det väl ändå? Talvis pappa var ju svensk, så var stridigheter varenda dag i 20 år. Men inte om renar. Men det var ju inte alltid så lätt för Talvi. Hon kom nog liksom lite emellan när jag skilde mig från hennes pappa. Retad i skolan blev hon också. En dag kom hon hem och hade klippt av sig sina flätor vid roten. Och bara stubben kvar. Och hon såg ut som en igelkopp. Käft! Nej, tok heller. För flätorna. De andra flickorna var avsjuka förstås. Hon hade så här långa redan när hon var 5. Jag flätade dem varje dag. Och då sjöng vi något som vi kallade för flätsången. Fläta upp och fläta ner, håret trasslar aldrig mer. Lus och loppa, hoppa bort, här finns ingen plats för lort. För när håret vuxit långt... Mamma, mamma! Mamma sjunger flätsången på radio. Vad är det? Ingenting. Kom. Hej. 25 Var är Beata? Jag skickade hem henne. Som har fastnat här. Varför frågar du inte Gunda? Hon hinner inte. Jag måste till Storånger innan Maxigrillen stänger. Kom. Kom. Följ med mig. Jag måste ha den nu. Du får vänta, den är inte klar. Redetten, det kan det. Det var ett viktigt ärende i Storången som inte kan skjutas upp. Så vi får äta middag en annan kväll. Du har väl en del att sköta själv, eller hur? Bekymrar inte för mig, du.
Kan du vänta i bilen ett tag? Jag är ledsen. Stick du. Du har alltid varit bra på. Storånger, jaha. Vad gör man i Storånger då? Kollar en grej ut Alexander. Han är bra, Alexander. Nästan som man blir lite förälskad, eller hur? Ja, nej, tänkte jag närmast på dig. Jaha. Hon var 20 år äldre. Vem då? Lisbeth Gran, lärarinna. Var 7 år och hade precis börjat skolan. Jag var jättekär. Ja, du skrattar nu. Men kärlek, det är på blodigt allvar, även om man är 7 år. Men det är dumt att gå omkring och vara förälskad om man inte får någonting för det. Det finns konstruktiv kärlek och det finns destruktiv. Hur vet man vilket det är då? Inte förväxla kärlek med lidande, även om det är lätt ibland. Förstår du? Jo då. Så då är vi överens om Alexander då? Vad pratar du om egentligen? Maxigrillen var det. Var är Gun? Hos Johannes. Men är han bröllopsmiddag då? Det är mitt eget fel. Hur är det med det? För 28 år sedan, tidigt på våren, så var jag på någon slags ekonomikurs i 3 veckor. Det är det längsta som Gunn och jag varit ifrån varandra någonsin. Du skämtar. När jag kom hem igen så hade vi blivit sjuka. Tror det eller ej, vi hade fått hjärtmuskelinflammation. Båda två, samtidigt. Gunn var så sjuk som var tvungen att ligga. Gjorde hon förstås inte. Hon var så arg så hon skällde ut mig efter noter. Sa att om jag reste ifrån henne så där igen så skulle hon aldrig se åt mig. Ja, men vad sa du då? Jag friade. Men varför Johannes? Ja, det är en lång historia. Ta den en annan gång. Nu ska du följa med på familjemiddag. Kom. Kom! Men kära lilla du, fryser du inte? Jag vet ju inte alls när det möte är slut för Nisse. Vad var det för möte egentligen? Det var något konstigt. Mera bröd? Ja, tack. Senap, ketchup? Mm. Det var någonting med att sy, tror jag. Sy? Ett symöte? Ja, trasor och lappar. Lappar? Du menar samer? Ja, samer. Här står samerska riksförbundet. Svensk minoritet, svensk identitet. Står var det någonstans? Ja, i församlingshuset. Tack för brödet. Ja, välkommen åter. Jag som vill ha köttbullar räcker upp en hand.
Ja, jag är i alla fall jättemätt. Någon annan? Mamma. Camilla. Nej, jag åker inte. Tack. Tack ska du ha. Det här var verkligen trevligt, lilla Tarvi. Men jag måste nog gå hem nu. Oskar. Tack. Ta hand om dig nu. Kaffe. Men det finns blåbärspaj. Ja, det är lustigt att ni inte är tjockare allihop i den här familjen. Så mycket som ni äter. Kan inte du sätta dig en stund? Här går jag omkring som någon annan servitris. Var det någon som hörde mig på radion idag? Det var din första intervju, va? Nej. Hur så? Det var ju ganska okänsligt. Sa bakvattnets känsligaste kille. Att dina fånigheter ska behöva gå ut över mormor nu också. Nej men, jag som hade så roligt. Jag måste nog också säga att jag tyckte att den här sången var lite... Mormor sjöng jättefint. Tack älskling. Mamma brukar sjunga flätsånger för mig på kvällarna när jag ska sova. Vad i helvete? Titta nu vad du har ställt till med. Vänta. Det här, det är nog min sak ändå. Sitta och tala om mig på radio. Vad tror du att du håller på med egentligen? Ja, men lugna dig. Det var väl inte så farligt? Inte så farligt. Har du alls tänkt på hur jag känner det? Jag tänker på dig hela tiden. Allt som jag gör är fel. Lilla gumman. Men det är sant, du tycker att allt som jag gör är fel. Du tycker att, jag är en dålig mamma för Camilla. Men vad är det du säger? Det var faktiskt inte bara mitt fel att vi skilde oss. Dessutom skilde du dig med. Jag blev ledsen när ni skilde er. För Camillas skull. Det ser du. Men mest för din skull. Och jag har aldrig tyckt att det var ditt fel. För du går du omkring och daltar med Johnny då hela tiden. Det fattar väl jag också att Johnny är svår att leva med. Ibland är han faktiskt en tönt. Jag är så orolig för dig. Var ska du hitta en man här ute i glesbygden? Jag vill bara inte att du ska vara så ensam. Vissa kvällar är det extra tydligt. Världen är inte densamma som när man steg upp i morse. Jorden har snurrat en liten bit till. Och även om stjärnorna sitter på samma ställe så ser man dem från ett annat håll.
Eller så är det precis tvärtom. Kanske hoppar stjärnorna bungee jump på himlen varenda natt. Men vi vägrar att se det. Ja, inte vet jag. Här är hur som helst en godnattvisa för alla sömniga bakvattningar. Ska inte du gå och lägga dig? Nej, det tar några timmar innan den här gubben somnar i natt. Ska du med hem på en sängfös här? Tja, varför inte? Hur går det med projektet då? Projektet? Mm, samerna. Nej, det är nog bättre om någon som vet mer tar tag i den biten. Jag har nog lite fel ingång. Säger du det? Ja, hörde du intervjun? Mer pinsamt får man väl leta efter. Hej, Nils Anders. Det är jag som har Maxigrillen. Ja, vi hörde att ni vill intervjua oss i radion. Det är fint. Äntligen någonting som händer här. Eller? Du, kommer här att höras i Stockholm? Studion ligger där inne. Så, ta på den. Tack. Ja. Jag har tänkt på den här Alexander. Ja. Han kan vara ganska jobbig ibland. Nej. Alls. Han är ju jättetrevlig, tycker jag. Kommer ni inte överens? Nu visst kommer vi överens. Kunde inte han vara något? Mamma. Thank you.